gammal, en mycket gammal melodi. En troligen långdansmelodi från Venjan. Och Venjan då, ja, ska vi ta geografin? Men om vi säger Orsa och Malung, precis rakt över där det inte finns några vägar, så ligger Venjan i mitten. Vägar finns det Malung, Mora, Mora, Orsa. Venjan, Mora finns det en grusväg. Men, ja, ungefär där då. Och det är alltså en mycket gammal melodi. Och det, alltså att jag tänker så, det är för att det finns en text som jag inte kan. Men det är alltså både riddare och jungfru och sånt här i texten. Och det tänker jag då lite medeltid. Alltså en jättegammal melodi. Men jag spelar den en gång så att du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig. Och numera så spelas den sakta och typ vackert. Det tror jag inte den gjorde på medeltiden. Men det tar vi sen. Jag spelar den en gång. Ska vi ha något intro? Så då går melodin. Och hur går vi vidare? Ja, nej, men jag kan ju visa hur jag tänker då. Om det skulle vara en långdans, då ska det ju inte gå så här sakta, utan då blir det ju om du lyssnar. Det där var ju Mora långdans. Om vi säger att det här skulle vara Venjans långdans, då blir det ju. Låten har blivit då en onödigt vacker låt.
Orsa spelmän. De spelade in den. Det var ju Olle Moreus då som hittade den här melodin i en gammal uppteckning. Någonstans. Vet inte var han hittade den. Men visa från vänjan. Ja. Och sen blev det den här vackra låten. Och om vi tar slutet så gör Orsa spelmän. De lägger till en liten. Jag tycker slutet är så fint. Som att det skulle behövas någonting mer. Och det tyckte Orsa spelmän också. Så de la till. För att liksom harmoniskt komma hem. Ja. Det här är en låt som man kan ha många åsikter om. Men det är en väldigt vacker låt om man spelar den långsamt. Och det är en väldigt bra långdansmelodi om man spelar den lite snabbare. Och som sagt, det finns en text som antyder medeltid. Hur går vi vidare nu? Jag spelar den en gång med bara utan och drillar eller utan och, så tar jag bort fingrar så att det kanske syns vad jag gör. Vi gör ett intro. Nu börjar jag med melodin. Ska sluta på E-moll-ackordet. Men det var jag tycker. Nu har du verktyg för den här. Hur gör vi nu? Jo, vi tar och spelar den som en lång. Nej, vi tar först som den här långsamma vackra. Och sen som en långdansmelodi. Och sen som långsam vacker igen. Mer för lyssning, eller du kan försöka att spela med, eller lyssna och titta och ja, gör det du har mest nytta av.
igen. För att göra din egen version av den här låten. Långsam och vacker eller som en långdansmelodi. Ja. Din version. Det är det som räknas. Vi ses när vi råkas, brukar jag säga, men det vet vi ju inte om vi gör, men om vi ses så råkas vi när vi ses. Och då kan vi spela den här låten, så kan jag spela en andra stämma. Det blir så bra så. Hej då!